Jaws, Jaws. Precis, med Z. Hej då. Åh, taggad. Hej då. Hej då, Ahmad. Ha det gott. Vart tog han vägen? Här är han. Hej då. Alltså vad gör han? Jag har taggat två gånger nu. Eller fyra gånger rättare sagt. Ska han tillbaka igen och stå där och studsa eller vad tänker du? Hej då. Oh, det var långt. Jag trodde inte den skulle vara så långt bort. Fan, det har hänt grejer här. Så jag är tråkig att jag inte har någon sniper alltså. Bara jumbo, bara jumbo. Tack DG. Bäst i Sverige, jag tror att det är Saitos. Kan vi sätta en Kobe där tror ni? Nej, va? När jag har chansen så missar jag alla skott istället. Tror du att du kan ge dig? Kan vi få in en där kanske? Nej men nästan. Tack. Bajskorv. Fem bästa i Sverige, det får du svara på David. Jag vet faktiskt inte alltså. Saitro säg. Jäkligt högt. Åh, vilket scary ljud! Sjukt weird! Alltså det är precis som att det kommer någon. Jag får nog skita i mina sådana. Jäklar vad creepy alltså. Melke, jag är ledsen men jag håller nog inte med där riktigt alltså. Tyvärr, tyvärr.
Det blir vinst nu. Vi hoppas på det, boys. 7 kills, 15 kvar. Ja, men hur gör jag 9 skada där? Äh, 19 HP. Vad tog han vägen? Det är han. Borde vara någon mer. Det är bara vad, Edwin. Har du streamat? Har det gått bra? Har det gått bra? Hej då! Har det gått? Hej! Men vad är de andra? Alltså, jag blir galen på dem. Där kom igen. Som inte kom ända vägen upp. Smart kille. Oj. Nej, jag kan ju vänta hela dagen nu. Kan vara under min bas. Jag kollar upp fotboll. Aj. Klantigt. Här är han. Med en episk trap kill får vi sista killen. 13 kills. Jag är klar. Ha det gott! Hej! Lite GG i chatten, boys.